Nu står jag här vid Lido Gardens utanför utomhuspoolen The Lido i Peterborough. Duvorna sjunger, eller vad de nu gör. Det är en ganska skön eftermiddag. Vi ska röra oss mot lite mer centrum här och se den stora katedralen här närmast. Ja, jag tror inte jag säger så mycket mer nu. Jag avslutar med att filma det här stora abraket.